Mer sand! Och ner med huvudet, David, så du är i bild. Det är alltid trevligt att komma iväg så här. Till andra länder, som nu till Mosambik. Hej, hej. Jag håller på här. Bli värdförälder, du också. Ring in på 099. Jag satt den alldeles nyss. Varför ska du hålla på så här för? Ring in på 099 900. Det handlar om kärleken, som är det viktigaste vi har bland män och kvinnor. Okej. Vi var på Capri, vi mätte varandra och vi gick på stranden. Men sen så gick jag inte och boka om biljetterna för det var charterresa. Va? Varför har du kört så mycket då? Jag vet att du är ute. Nej, nej, det är inte alls. Ring in på 099 90, nej men 90, 90. Och när blir man vuxen då? Om 4 månader. Vad jobbigt, man lever bara i 3 månader ungefär. Det är bra. Åh, vad roligt det är. Oj, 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 vad kul. Just det. Vad sa du? Den har hängt den så här, är det bra? Det som finns, och det ryms inte några tjejer här. För det är mannen som står och pratar på scenen om det viktigaste, som jag är kärleken. Säger jag det? Vem det är kärleken? Det är vilken bland de allra viktigaste sakerna som finns. Herregud, herregud, det är kärleken. Har du sett kontoret någon gång? Det humorprogrammet. Nej, det har jag. Har du det? Var det kul? Ja. Ja, då var det nog bara du som tittade på det kanske.